ska till boet. Vi ska mata med björnen. Då måste du bära. Jag ska lacka lite. Ja. Så nu ska vi slita av hans kuk och äta hans hjärna. Du är död. Sluta filma! Vad förbjudet? Du sa att jag skulle filma. Okej, nu blir paus. Haha, vi har dödat honom! Mohammed! Vad vill du alfalfa? Jag vet inte alfa. Det är alfalfa. Nu sliter vi ner honom. Okej. Okej. Vi tar hans kläder! Jo! Det var kul att göra, jag sticker. Okej, nu ser ingen att det här är en död kropp. Nu begraver vi honom. Ingen kan hitta honom nu. Ja! Vi sticker vidare, sen kommer den här. Oh. Är inte det en människa? Nej, det är en förtöjd. Lever han? Ja, han lever hemma på mig. Han är död! Jag ringer polisen! Eller brandkåren! Jag ska ringa Oh, brandkåren. jag är en död kropp. Kan ni komma och släcka honom? Ja. Ja. Var är kroppen? Men kolla! Det kommer några. Som en apor. Jag trampar på din jacka. Men gör inte det. Oj. Ja, hallå, är polisen? Ja, jag hittar en död kropp här. Ja, kan jag komma? Ja, det då. Hej, jag är polisen. Fort du kom. Nu ska jag bota. Där. Kroppen. Jag tror att jag börjar leva. Jag är rädd. Vänta, vad händer? Vad skakar? Du är levande nu. Vakna. Why? What's the point of living when the only girl I'll ever love is gone? God, what a fag! Dude, not now.